kom fra Sverige I går, og jeg prøver å finne ut hur man kan bli sammen med en norsk tjej. Kanskje hvis du synes noen veldig pen, så kan du si det. Du pen. Mm. Den var jättesnygg. Ja. Vart har du köpt den? I London. Varför köpte du den? Jag syns var fin att samma som den. Ja. Gangster boys eller inte gangster boys? Inte gangster boys. Varför? Jag vill ju inte ha en sån halvkriminell fyr. Norsk tjej må du möta ute på byn, som oftast är nere på Aker Brygge eller på Solli plats. Havner de bara rätt runt halsen på dig uansett så. Aker Brygge jag ska åka dit. Tänker du inte bli likt skönte du? Jag fattar inte vad du säger mannen. Working out, so work with you. What? So they work to get you. Så om jag säger till den tjejen, kolla jag är gangster, ska vi åka ut och äta mat, tror du hur säger jag? Hvis hun liker det så. Ja. Smil hvis det naturligt, vær naturlig, vær deg selv. Nå det ikke, nå ikke deg selv. Nei, det... Bare prøv å hvile I deg selv. Jeg skal hvile I meg selv? Ja, hvile I deg selv, det tiltrekkende. Okej. Okay.